Hallå. Fan, jag låste ut mig. Jag bara ska gå ut och filma, så ska jag gå in igen. Sen bara, du vet, göra det här huset. Så bara, var det låst? The fuck? Här har vi ägaren av huset. Anton Fischelow. Proffsspelare här i Holland. Gått från Mjällby till Neck. Nijmegen. Även spelare i U21-landslaget. Ja, men jag ska visa bara, kolla, superstar. Chill down, man. Han har kvar granen, han vet inte vilken tid det är. Han spelar så. Han är albanen. Vänta lite, du glömmer de viktigaste grejerna. Första målet han gjorde i ligan. Så iskall han ser ut, kolla. Sen har vi deras fina sovrum här. Walk-in closet. Det här är verkligen en walk-in closet. Ja, de här är jävligt fina, alltså. Golfskorna? Gucci, mannen. Jaha, det tror du var sådana man spelar bowling. Han är ändå lite sensitive också. Han har sin guzz på väggen. Han bara hänger upp henne sådär. Det är snällt. Ja, det är inte snällt. Det är en gentleman. Det är så man ska treat the ladies, sådär. Vi har inte lärt oss det i hiphop-världen. Jag hänger min tjej på väggen live. Sen har vi lite... Nej, jag glömde. Shikadum. Shikadum? Brugadum och skrummen, tvölet skrum. Ja, badrumdum. Fuck också, badrum. Yes. Ja, det är badrumdum. Kontoret, jag vet inte vad jag ska säga om det är kontoret. Alltså jag vill ju säga mitt kontor, men jag vill inte säga det än. Jag vill säga det en annan gång. Man kan säga det i ditt kontor. Man kan säga om man vill. Sen har vi Shigudum. Shigudum, han har en sovrum. Han har redan spridit ut sina Shigudum. Ja, och flyttat in, alltså för gott. Ja, ja, kolla. Vi kan inte bara göra lite reklam. Vad är det här? Jag bor här. Var är vi? Var är det är 120% real life Medina Ertonovic. Där har vi det. I Nick Onovic. Sen har vi... Men vad är det för slags säng? Är det hästens eller? Alltså det är hästens upplösbara Barbara. Alltså det är det som är maden. Och där är fotbollsplanen eller? Som han spelar? Mm. Där är hans boy där ute. Helt sjukt det. Alltså det är så när man satsar på vad man vill göra liksom. Ungdomar, lyssna. Verkligen. Gör vad ni ska göra. Gör ni vad ni gör. Och vi... Nej, vi går för långt upp. Det här kommer att renovera. Det är inte riktigt renoverat. Alltså, det är inte så där. Sen får du själv gå ner i tv-rummet. TV-rummet? TV-rummet? Det är Max Power. Okej, klart det. Shit. Vad är det för något? Det är en väska. Han köpte den innan han köpte datan. Det är som är det sköna liksom. Han ringde och sa jag behöver en data till min väska. Den väska till min data. Vad kostar den, sa du? Jag vill inte ens säga sådana priser jag har. Jag fan, jag vill inte snacka. Det är så de lever. De öppnar en chipspåse de här jävla magnetorna. Ja, laga mat kan han också göra. Laga mat, mycket bra kycklingfilé med lite pasta. Innan match. Har vi sagt att det är... Han möter PSV idag. PSV, ni alla där ute har hört av sig PSV. Och vi ska vara på läktaren. Vad säger du? Jag sa vi kan snart gå in igen. Vi ska bara se lite av uppvärmningen här. Det
Cristiano Ronaldo. Vart är vi någonstans, Faith? Vi är Amsterdam. Amsterdam. Säg på. Fast snart ska vi till Red Light. Fast klipp bort det. Jag ska inte. Vad är det du vill då? Du ska käka steak, eller? Ja, men han leder mig. Jag tror det är dit, men det går in här också. Yeah, what's up, people? Ertone är fortfarande med. What up? Vi väntar på att den här restaurangen ska öppna. Men innan restaurangen öppnar, kolla vem som ska uppföra det här om ett tag. Superstar, I just wanna be a little superstar. Hey, Miss Fatty, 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 you a mörda. Million styles, we are coming to a hörda. Ja, visst. Här har vi honom. Var han också? Var det han som var där? Ni kan inte få säga igen om det var eller inte, men... He's soon coming here. Jag tror jag känner mig lite hungrig. Vad ska vi ha? Kanske en kläder? Eller? Fucking Sir David Hasselhoff, alltså. I'm on the road with Sam U.E. Och Faisal. Faisal, our homeboy from Sweden. Varför snackar du engelska på dig? Nej, jag tror jag är lite hungrig. Vad händer sen? Vi har precis käkat en argentinsk steak. Och han stod för notan. Så tack, vi tackar. Tack med en applåd. 500 spänn styck. Lite på fritt och en steak. Är du nöjd med resan så far? Så far. Synd att de åkte på gallen mot PSV. Men annars hade det varit underbart. De vinner mot Ajax nu, så de tar igen. Ska du handla, eller? Den där outfiten var nice. Okay. En gammal. Hej, folket. Kan ni se Sam i ha den här? Nej. Så bara hojta på pojken. Jag står här i Holland med Mr. Faisula och kickar lite rap. Oh, la la la, som jag var från Frankrike. Bon appétit. När Mr. Zem kommer in blir det zachzorzir. Ingen fantastik, bara teknik, fysik. Och jag och Lamineri, vi gör den här i Zagrik. Wazizik, okej? Jag går dem, kika dem. Farka dem. Farka dem, jag dem. Helg dem. Kolla den, afrik dem. God morgon, god morgon. Då är vi här i Göteborg. Va? Det är vi fan inte. Nej, han har bara lugnat det hela tiden. Sitter i en källa i Göteborg. Nej, vi sitter här på sista frukostbordet i Tyskland. Ja, Tyskland. Och detta är vad som blev av. Efter oss en match idag mot Ajax. Ajax, känner ni alla till. Det måste ni känna till, alltså. Annars är det fan helt snett ut, alltså.